Jajamän! Det är ju lite trasig här. Ja, men det är sätet som är omodifierat för bättre kontroll. Och här är folk som går. Ja, vi kan inte stänga dörren. Det kan vara en backspegel i... Ja, det... Nej, det kan det inte vara. Ja, men det är ju faktiskt ett vanligt problem. Det är ett allmänt känt faktum att cornflakes ökar bilens prestanda. Okej, infästningsstötan bör fram över rostskadat. Fastköra. Här är mannen som gjorde det. Jag blev förkyld för att jag körde fast. Annars då? Jo då. Där är det fint. Fan vad fint. Där är hur ligger under 19 spänn där vi köpte in den. Ja. Fasen, kolla vilken fin vinkel här, så fint med all rök som stiger. Har vi fått bilen avspärrad också? Ja, den blev vacker. Och där kom han då. Ja, detta var ju då ett ägg i mikron här då. Oj, äggröra. Jag vet inte om jag får... Så länge! Oj, vad fan! Ja, det är nog dags att stanna. Oj, nu brinner det. Ja, vad säger du om min bil? Är den rostig eller herr besiktningsman? Vi ska känna på trösklarna. Ja, det känns väl friskt. Vi vill prova taket. Ja, ser väl också rätt bra. Ja, nu ska vi se. Sitter det tanklock bra?
Så, nu verkar ju också fungera. Jaha, då ska vi kolla funktionen. Jo, det fungerar nog bra. Ja, nu ska vi kolla sidospegeln. Oj, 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 oj. Sitter nog lös. Det ska vi måste vi ordna till. Oj, oj, oj. Så ja, nu sitter den. Blir den godkänd? Ja, den är godkänd. Du kan behöva spackel.